बाजार इन लखनऊ। Vad hakten alla var Guldfisk hela dagen Eter mjöl från livets grott är kvar Guldfisk hela dagen Stå på stort, det har vi alltid gjort Så det är guldfisk Lucknow vlog. I hope you like this vlog. In case if you want to see more, go and watch my previous vlog and I will see you in my next video. Bye!